Hej och välkomna ska det vara till en helt ny video här på vår kanal. Hej Figgen. Hej Figgen. Hej Vick Figwip. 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 Vi är på The Block nu. Ja, där är vi. Jag har inte spelat Fortnite sen sist. Har du inte? Inte jag heller faktiskt. Nej. Det känns som ett jättestor mansion, va? Det känns som en evighet. Varför har jag inget in? Vänta nu. Jag har fan stängt. Oh. Oj, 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 gott folk. Av ditt inventory. Jag har stängt av min hud. No HUD challenge. No hippie. Oj, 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 oj. Netbug. On, off, off, on. Så. Hur går det, tycker du? Ah, sådär. Det går bra nu. Så, nu har jag hittat mina grejer här. Vad skönt för dig. Fråga kolon. Varför har jag stängt av min hud? Du har väl spelat in någonting, kanske? Just det. Det har jag gjort, inte. Ibland kan jag. Ja. Ah! Skräms inte! Fan dig! Ja, fan mig. Jag satt och tog det lite lugnt och hade det mys med mig själva. Så kommer du och skräms! Jävlar i havet vad jag inte var med på det här. Nej, det var det faktiskt inte. Det där hade vi inte diskuterat innan. Oh. Det var lite roligt faktiskt. Ja, får jag lite adrenalin. Vad mysigt, va? Fick vi väcka upp den morgon? Det är sjukt ändå att de inte har fixat kill-counten än. Ja, gör det för det där bolaget. Nej, jag vet inte. De har konserter istället. Ja, de leker i jävla lekstugan. Det här är allvar. Vad tror ni att det här är? Ett jävla spel, eller? Exakt. Frågan nu, vart tog du vägen? Där någonstans, ja, okej. Fan också, så skulle du... Nu skulle du gå. Ja, det gillar jag. Aj! Wow, hur träffade jag där? Aj! Jävla idiot. Jag vet inte vad den här gör, men det blir säkert jättetrevligt. Den bara fryser, eller? Skulle inte vi vara i The Block, hörru? Men jag är ju på väg in i The Block! Nu är jag i The Block. Nej, men du kan. Ja. Jo, den fryser jag. Det är chill grenade heter den. Ja, jag har svårt namn. Anta, men... Lägg av. Fan, jag trodde jag gjorde en YOLO där. jag såg inte dig först. Nej, det var det jag hoppas på att du inte skulle göra. Så jag satt still. Blind, Nisse. Jag satt väldigt, väldigt still och väldigt, väldigt tyst och hoppas på att en sekund att jag skulle kunna klara mig en sekund till. I did not. You did not. Det gör ingenting. Where did you go now? Måste du hoppa varje gång jag ska skjuta på dig? Wow, du sköt bort mitt gräs! Ja, jag vet. Eller mitt gräs. Jag har varit med om den förut faktiskt. Jättekonstigt. Ah! Nu har jag vaknat till, vet du. Ja. Du får inte börja dagen med att skrämma mig sådär. Nej, det är inte bra tydligen. Ja. Åh! Oh! Nej, hallå. Hallå, hallå. Kamerajävel. Hallon ballon. Hallon ballon. Na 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 na. Where did you go? I'm around the corner, my man. Bloom, träffa. Tack. Bloom, snälla Bloom. Bloom, snälla Bloom. Vart är whippet? Vart är whippet? Vart har vi pitkat? Ja, det är sjukt mycket material och... vad heter det? Material och... wow! Vad heter det? Sån här... Grejer. Nej, panda. Vad heter det? Kister, kister! Kista! Kister. Grejer. Kista. Jag skulle uppskatta en annan... en annan sniper i mitt liv. Du riffade där. Ja, det är roligt med riffa. Nu har inte jag någon hagel. Fan, du träffade mig där. Ja, det var inte så bra. Hagel sökes. Hagel sökes, vad är det nu? Du är en jävla legogubbe. Legogubbe?
Ja. Det här är marshmallow, det är ingen jävla legogubbe. Ja, det ser ut som en legogubbe. Jag är en marshmallow. Vet du vad en marshmallow är? Ja, det är socker och ägg. Vad sa du? Socker och ägg, så. Socker och ägg, ja. Nej, nej, nej! Det var här man inte kunde... Jag tror inte man kan... Så. Förstör man den där toaletten så förstör man kistan i den också. Jag tror jag är ditt renmarken. Nej! As! Jag skulle precis hoppa på den här... Jag skulle precis hoppa på den här grejen som du har satt ut. Ja. Så försvann den. För du hade satt ut en... Slängt ut en... för att du hade satt ut en... vad heter det? Du skräms så jävligt. Det var rätt roligt faktiskt. Nej men det var intressant att ditt huvud syntes genmark. Varför var det då intressant? Ja, för det ger mig en advantage. Det var väl inte roligt? I call cheat modes. Ja. Vad du bygger och håller på då. Ja. Det gör du faktiskt. Det gör jag faktiskt. Vart tog du vägen? Skit där. Så lever jag längre. Ja, det är sant. I know you're here somewhere. Motherfucker, står du på taket? Yes, I did. Oh, yes, I did. Otrevligt. Ja, lite långt kan man tänka. Jag hörde dig så fint, så att jag tänkte så här. Slut på bygg, kul. Hej, hej. Fan också. Kula! Kul Kula. Jul! Ja, ah, vad trevligt! Ja. En till i dill. Det har... Fan också! Det gjorde jag faktiskt. Ska jag bara få sätta ut den där istället? Så. Lama boy! Mr. Lama Lama. Oh. Jag hör en kista. Gott folk! Idag, eller igår menar jag, så åt jag naturgodis. Okej! Okay. Jag ska skriva upp det i min lilla bok. Jag vill bara ha sagt att jag tycker att det är så jävla gott med naturgodis. Inte okay. Sponsrat, tyvärr. Jag hade gärna velat att de skulle... Hör av sig. Det är så svinigt dyrt! Och det är ju typ bara yoghurt och du vet, fan hans moster. Här är en sån här tjugo. Det finns ju ingen riktig motivation egentligen för det priset. Nej, och andra sidan så finns ju inte det för lösviktsgodis heller. Men det finns ju egentligen mindre för lösviktsgodis i och med att det bara är bara socker och gelatin. Men, jag vet i alla fall det går. Jag vill ha sagt att det var jävligt gott. Vad sa ni? Vad är gelatin för något kanske vissa tittar under? Ja, det är typ grishud där, va? Gris... Eller grisben. Som, ja, det är broskar, va? Det man typ kokar delar av grisen, ja. Jag skulle säga att det är gris ben faktiskt. Men jag är ingen du är ingen gris så du vet inte. Jag är ingen gris, jag har aldrig riktigt haft koll på det där. Fy fan vad mycket kister det är här alltså. Det är insane. Insane in the membrane. Det spelar ingen roll liksom, det, oavsett vart du är på det här blocket så är det kister. Och i bottenvåningen så är det typ... Det såg jag ditt huvud tyckte jag igen genom väggen. Huvudet. Vad heter det? Blö. Golvet. Nej, det gjorde jag faktiskt. För du var här. Mannen. Mannen. Aj, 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 aj. Vänta, varför kände jag igen den låten? Vadå? Var det en låt? Ja, jag tror det. Det går inte här med. Nej, det är någon annan... Aj, sa jag bara. Jag vet inte riktigt. Nej, det är någon låt.
Okej, okay. If you say so. Den där missade, konstigt nog. Ja. Fan, vad jag bygger idag då! Ah, krav! Chris Whippet låda! Du vill ha den där lådan, Chris! Ja. Den är min! Aj! Yeah. Obi. Kenobi. Obi-Wan Kenobis lillebror. Wobi Kenobi. Wobi Kenobi. Alltså blommor här är för jävlig måste jag säga. Den är helt för jävlig idag. Blommen är helt för jävlig. Ah, avskyr här. Jag avskyr lotto-grejen med blommen alltså. Jag fucking avskyr den jag. Det är det som sabbar det här spelet. Har alltid gjort det från början också. Det är blommen. Tyvärr. Med random nivå. Ja, att även om jag aimar på dig två gånger på samma ställe så träffar bara första skottet eventuellt. För att det är någonting som kallas för bloomgott folk. Jag fattar inte riktigt varför de har lagt in den random-faktorn. Men jag antar för att det ska bli lättare för alla att spela typ, jag vet inte. Where did you go then, Wiffit? Jag gick in och fucking slickade mina sår. Det gjorde jag. Mina sår! Hej! Men att inte du är träffad! Alltså, jag håller med. Jag fattar inte varför jag valde en bolt istället för en hunting rifle på det här korta avståndet. Det som var så sjukt är att jag hade ett shotgun och inte träffar när jag har siktet rätt på dig. Jag såg att du hittade en heavy shotgun. Mm-hmm. Inte att jag gjorde det. Där. En gång i tiden så var jag bra på snipe. En gång i tiden så... Det var mycket du och jag kunde en gång i tiden. Jag pausar mig själv där. Det träffade jag. Det var lite oväntat. Fan tog du vägen? Under där. Som vanligt. Ah. Jag tar alltid top bottom position. Where though? Under mig? Aha. Uh-huh. Uh-huh. Never mind. Hey. Kom till lille Viktor. Nej, kom så du. Aj, vad du träffade mig där. Fan, vad ont det där gör på lång avstånd. Åh, ditt hål! Ja, visst. Nu har du ont. Du får skynda dig innan du healar. Ja. Vart tog du vägen? Det säger jag inte. Det säger du inte, ja. Vi får bygget då, helt enkelt. Herregud, vad du träffade mig där. Ja, det gjorde jag faktiskt. Det var inte så bra. Vipsar! Det är jag. Vart är du, Vipsar? Är ni och slickar mina sår igen? My god. Det är faktiskt bra att man har lagt till överhettning på minigun. Ja, det är riktigt nice faktiskt.
Tog du den där lilla lila minikannan längst upp där, eller? Yes. Ante mig. Ante med det! Vad i hela fridens namn? Hur många hemliga ingångar finns det på stället? En miljard. I hear you. So do I. Jag hörde det bygga, det var därför jag gick. Fingen, du är lite känslig då. Ja, jag vet. Jag har liksom nerverna utanpå skinnet så att säga. Ja. Oh. Ofta du träffar mig igenom där. Jag hade satt ut väggen. Gott folk, kan ni titta en bara en gång extra? Jag är rätt så säker på att väggen var utsatt. Jag fick ett skott i ansiktet. Vad fan hände där? Fick en. Ja, vippigt. Varför lämnar du mitt aim? Jag vet inte. Oh shit, det var oväntat. Beep. Ursäkta? 16:21 för att klippa bort det, varför det? Idiot. Så får man inte säga. Hej. Du får blipa det här bara, okej? Okay. Jag hörde inte ens skottet, men det blev lite upprörd. Bleep it and be happy with it, okej? Okay? Din tratt! Det där var ett skott i foten. Nej, det var faktiskt ett skott. Det var ett pre... vad heter det? Pre... ja, jag sköt innan du gick fram. Preemptive strike. This is preemptive. Nu ska du få smaka preemptive. Aj! Figgen, det där är inget roligt. Jo, det här är skitkul. Alltså, vad fan, vad stark den är. Ja, den har blivit starkare på byggnad på långa avstånd, känns det. Men den upp, hettar ju upp sig så jävla snabbt också. Det är inte bara oss på mig. Dum, dada, dada, dum, dum. Typ. Äh. Va? Jag duckade och var bakom väggen. Jag var bakom väggen där. Jaha, inte på min skärm tror jag. Nej, det är tydligt där med tanke på att du träffar mig i huvudet. Jajamän, in the head. Ja. Indas head. Indas lock. Hopp upp då. Hopp. Och hoppa här. Och hopp upp. Hopp. Hopp. Ja, bra. Ja. Oj. Nej, mannen. Det där är inte roligt. Talas! Hejdå! Jag har så jävla lite liv. Aj! Ännu mindre liv. Det var kul. Det var skoj. Och så blir minigman och så bara helt kuttar av sig. Ja, det var skoj. Du leker för mycket och du bygger för lite. Och... alltså jag tror att Figgen tror att minigman är en enda chans. Nej, det är det inte. Det vet jag. Jag har ju träffat dig idag med sniper. När då? Ja, första killen var min, hörru Bosse. Första killen vinner, det sa vi. Första killen var ju min då, för övrigt, men okej. Nej! Det gick inte att stänga av den. Ja, jag har dräpt dig. Men vi kan ju inte räkna med när man sitter still och healar. Jo, jag dödade dig två gånger. Ja, det har jag gjort. Okej, den räknar vi. Mm-mm. Den kan vi räkna. Mm-mm. Sitta still och healing killar ser jag bara som en kill. Det var inte något snyggt liksom. Varför är det kaffe här utan kaffe? Man borde få dricka kaffe tycker jag. Ja, det får man. Ja, och säger du sista killen nu då? Ja. Är du redo för detta? Jävlar vad det där tog.
kan inte jag stå still här. Jag tänkte dumpa jumbotronen, ja. Vart är du? Jag är här! Ante mig att du var där! Din lille fisiknon. Fisiknon? Jag mår kvar då. Oj, oj. Vad sa du har? Inte så mycket ammo kvar så här. Hej, hej! Finns som shooting in my back! Jag sköt mässingen för att det inte skulle göra så ont faktiskt. Det var väl väldigt snällt av dig. Ja, det var, vad är det som ryker? Jaha, never mind. Det är min extra hälsa. Aj, jävlar ont! Nu har du inte mycket liv kvar. Fucking hell. Hej, hej! Okej då. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera. Prenumerera om ni vill höra mer Figgen skrik och eventuellt Whippet Rage. Vi bjuder på båda. Det kommer lite... Är det? Ofta. Aje. Jävla, det är lagget. Ja, det var jag till faktiskt. Varför har jag ingen mer ammo till den här rackaren? Det får du är dålig. Lag igen, vad händer? Jag kan säga att jag inte har någon mera bygg. Ah, det dör jag! Inte. Gott folk! Vi ses imorgon, ha det bra! Hej då! Hej, hej!